Tja, välkommen till Överklassens svenska ölkanalen. Jag har ju beställt en polacklåda. Nu var UPS här. Från början sa de måndag. Sen sa UPS när de fick uppdraget på tisdagen. Under dagen. 16.00 kom de. Ja, jag skiter. Jag har varit hemma. Så att, men jag tänkte jag ska öppna. Jag lovar ju det. Förra liven här. Jag har ju beställt. Jag tog ju... Jag ville ha surisar, jag tog några neiper, men jag var surisar jag ville ha helst, och det är mest såna. Polska surisar helt enkelt. En lapp. Bra, då vet vi. Oj, hur fan har det här varit förpackat? Det här kan ju ta evigheter. Fram med kniven igen. Jag tänkte, jag lovade ju en live här. Blås inte bort den. Så då får det bli så. Men vart det inte live då. Vad har vi här då? Twins. Dear Bears. Ja, okej. Okay. Twins. Mango Pineapple Sour. Från Skopojnje. Okej. Okay. De ja. Kan inte du komma uppåt här då? Förslagsvis. Jo. Sen har vi Brovar Sarabanda, inte testat. Liquid Forms, Fruit Sour, Gooseberry och Red Currant. Okej, okay. Sweet. Eller inte sweet, det var en sour. 5,6%, ja, nu ska det väl gå på någon jävla promenad. Ja, naturligtvis. Och en bil. Väldigt otippat det här. Lemonad, hashtag 1. Vad är det här för jävla hunden, känner jag inte igen. Lemonad, 100% natural, hashtag 1. Apricot mango, lemon, lemonade style sour, 5,2. Från, ja just det, Pjevne Podjemene. Okej, okay. Kul. Moonlark, det testade vi en som hette något annat som var jävligt trevlig. Glow, American Pale Ale har jag tydligen köpt. Jag har köpt en Pale Ale. Det var väl bra pris antar jag. Men de gjorde, den var jävligt god, den andra Moonlarken där. Kingpin, Sour Ale, Fave Rave, inte fan vet jag. Blackcurrant, Red Grape, Cherry, Sour Ale. Ja, det låter ju jävligt äckligt. Nej, det gör det fan inte. Ja. Ja. Jag har den här lite i vägen. Men jag säger ju lite vad det är i alla fall. Så, nästa kniv. Jag valde bara burkar. De håller lite dåliga erfarenheter av flaskor. Vad kan gå fel här? Neon Raptor och Funky Fluid collab. Gelato, Lemon Meringue Pie. What the fuck? Ice Cream Sour. Åh, peppen på den. Peppen på den. Magic Road, Pretty Fruit Tart, Mango Calamansi och Passion Fruit. Ni fattar ju. Jag ska flytta den här. Och alla de här kommer ju naturligtvis... Jag kanske har någon dublett, det vet jag inte. Men alla andra kommer ju på kanalen vart efter. Jag ligger ganska långt före, så att vi får se när de kommer. Brovar ny. Kraftbyr. Angel Pastry Sour Ale, Pineapple and Peach Passion Fruit. 5%. Ja, alltså jag har ju blivit en sucker för, jag vet en del hånar mig för det, men jag har blivit en sucker för pastry sours. Det är så jävla gott. Ja, nu är det i och för sig snö, men när paketet kom nu så då ville jag stå ute. Magic Road, Quince Giveaway, Juicy Sour Quince, 4,7, vad har vi för något i den då? Juicy Sour, och sen står det på massa.
polska. Jag kan inte namnet på polska frukterna. Eller det är väl samma, men det, ja, jag förstår inte vad frukt, vad det är för frukt när det står på polska. Snygg. Kompott. Apricot peach raspberry sour ale från, ja, Deer Beer. Okej, det hade vi en till här också. Kul. Sour ale också där. Och har jag lyckats fått ihop en pale ale då. Det var nog mer här, ja. A 100% of Galaxy. Galaxy Hazy Deepa från, ja, Brovar Gvarek. Där har vi testat någonting från tidigare. Spännande. En dipa i alla fall. Kommer en bil till, till det där jävla knäpphemmet här borta. Som ska bygga ut så att man kommer få flytta ifrån. Nej, kanske inte, men... Gvarek igen. Teoria Metnosica. Eller något. Metnoski. Ja. Double Dry Hopped Hazy IPA, Akasa, Sabro, Citra, Simcoe, Columbus. Neipa. Nice. Var det bra löd i den eller? Nej, 6%. Perfekt. Nepomucken Brewing Mallard. Mango, Passion Fruit, Coconut Smoothie, Fruited Sour Ale. 7%. Dra åt helvete. Jättesugen på den också. Tre ton kvar. Tre ton, det är ju stövlar. Det här paketet, det gick på, man skulle upp över till 750 för att slippa frakten. Det gjorde man inte när man skulle till Sverige ändå. Så att ungefär en tusinga i ett för det här, inklusive frakt då. Brovar Kingpan, en apa, tantrum. Okej, okay, apa tantrum. Oh, snygg. Hazy apa. Okej. Okay. Spännande. Det har jag tydligen köpt. Bra. Bra val, Rickard. Ja, fan. Jag är ju ölsugen nu. Pastry Killer. Tankbusters. Jag är inte koll på Tankbusters. Pastry Sour. Tankbusters. Fan, det är några nya polacker här också för mig. Fan, jävligt pepp på det. Det märks att jag var lite sugen på polska pastry sours och sours. Ja, men det är säsong för det. Snart så sitter vi här ute, Petson och jag. Och just ja. Vänta, fan, den här beställde jag nog i en ölgrupp också. Magic Round, Black Pretty, Salted Caramel and Cherry Black Pastry Sour. Den tror jag har beställt en till av faktiskt, den här specialgruppen jag med. Om inte jag missminner mig. Det kan vara så. Men ja, då har jag väl... eller om jag beställde fler, jag vet inte. Brovar ny också, kraftbeer. Birribomba, pastry sour, pink guava, pear och mango. Päron är lite så ovanligt. Spännande. Fan, det vart ett gäng här. Nu ska vi se. Två sista, om det är två i det här tornet. Men det borde det väl vara. Då har det varit i de andra, så. Då fanns det plats för ett torn till. Då borde jag ju rent teoretiskt ha beställt två till. Det kan man ju komma ihåg då. För jag har bara beställt halvpangare och burkar. Double Fruited Sour Ale från Gvarek. Kvassna materia. Ja, ja, den ja. Passion Fruit Mango Nektarin. 5,8 en halvpangare. Alltså det här är ju fest. Magic Road, Evergreen, Pretty, Kiwi, Pistachios, Lemon Curd. Fuck me sideways, en pastry sour. Men jösses. Ja, hur många fick jag ihop då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ja, 21 halvpangar i en kartong då. Det är om man ska beställa från P. Mostly eller vad fan de heter. Då är det 21 halvpangare
och frakt för, jag säger att det blir, nu tog jag typ de billigaste i det segmentet jag ville ha. Så jag säger 11-1200 för 21,5 pangare. I den stilen man vill ha. Om man väljer de typ billigare i segmentet. Alla fanns ju dyrare, men så är det. Ja, idag, avsnittet kommer väl inte idag, men idag är det SSK Mora också, så jag använder min eminenta Mora-kniv. Tack för den. Ja, det kommer på kanalen vårt efter. Jag har lite att researcha här, så att så är det. Det kommer i alla fall. Polsk vår. Tja. Thank you.